Tja, Hannes heter jag och välkomna tillbaka till en ny video. Innan vi sätter igång så vill jag passa på att tacka för all kärlek som ni har visat på min Sneak Collection-video. Det betyder jättemycket för mig. Och om ni inte har sett den så ligger den länkad här nere i beskrivningen. Jag är en sån person som älskar att ha på mig shorts. Speciellt nu när det är lite varmare ute. En sak som jag har märkt, till exempel när man ute går på stan, är att trots värmen så har jättemånga på sig tjocka långa byxor. Varför har man det? Är det för att man hatar att ha på sig shorts? Eller för att man älskar att ha på sig byxor? För man kan knappast frysa när det är 30 grader ute. Eller? Om man är väldigt modemedveten av sig så tror jag personligen att en av anledningarna till att man väljer att helt avstå från att rocka shorts är för att man inte riktigt vet hur man ska göra. Så syftet med dagens video är att visa er hur jag brukar ställa shorts. Jag kommer att visa er 6 stycken olika shorts följt av 6 stycken outfits. Så med det sagt, sit back, relax and enjoy. First up har vi ett par shorts från Nike. Det är basically ett par helt vanliga svarta träningsshorts. Du har en 3M-swoosh på låren följt av ett slags annorlunda slit, eller vad man ska kalla det. Till shortsen slängde jag på en vit oversized tisha från Uniqlo tillsammans med ett par strumpor från Gucci och ett par Nike Air Jordan 1 Union LA. Jag älskar att flowa de här shortsen här. Passformen är helt perfekt. Tyvärr så är de slutsålda. De är från förra årets kollektion, men de kanske kan sitta på någon outlet någonstans. Och sen för att spicea upp outfiten lite grann slängde jag även på en vit hockey jersey från Nike-samarbetet med Cactus Plant Flea Market. Jag tycker den går extremt bra med outfiten i överlag. Färgerna är spot on. Outfit nummer 1, The Fashion God. Shorts nummer 2 är ett par sweatshorts från Fear of Gods Essentials kollektion. De har en bakficka följt av 2 vanliga fickor, Essentials loggan på låret och de typiska Fear of God drawstringsen. Till shortsen så har vi en vit oversized tisha från Uniqlo, ett par vita höga strumpor också från Uniqlo och ett par New Balance 990 i V5. Som ni säkert ser så är de här shortsen otroligt sköna. Jag har storlek large i mina. Jag är cirka 190 cm lång och väger runt 90 kg. Det här är ett par extremt bra shorts om du bara vill chilla hemma eller om du ska väga och handla någonstans. Tyvärr så är de dock slutsålda, men de bör gå att få tag på någon eftermarknad någonstans. Om det skulle bli lite mer kallare ute eller om du helt enkelt vill spicea upp outfiten lite grann så kan du göra som jag gör här och slänga på en kroppad oversized hoodie. I det här fallet från ett märke som heter Ruben Cone, Köhn. Jag vet inte riktigt om jag uttalar det, men i alla fall. Jag tycker den ger en väldigt fin kontrast jämfört med shortsen som är väldigt pösiga och rätt stora av sig. Samt att man ser tishan sticka ut lite där nere. Det blir helt enkelt i mina ögon en väldigt fin silhuett och en väldigt relaxed fit. Vad passar då bättre än att döpa outfit nummer 2 till The Relaxed? Shorts nummer 3 är ett par tie-dye shorts ifrån ett märke som heter Stussy. Det här är faktiskt en av mina absoluta favoritshorts. Jag köpte dem förra sommaren för ett ganska mäktigt retailpris på cirka 1500 kronor, 2000 någonstans där. De är tyvärr helt sold out och går inte att hitta någonstans. Jag tycker att tie-dye i sig är rätt så uttjatat, men den här färgkombinationen är helt klockren. Jag valde att styla dessa shorts tillsammans med en Speedhunters tisha från Balenciaga, ett par helt vita Nike-strumpor följt av mina Off-White Prestos. Då tröjan och skorna är rätt saddle av sig så tycker jag att shortsen passar perfekt här då de knyter ihop hela outfiten. Shortsen är gjorda utav nylon och är otroligt lätta och luftiga. Jag har storlek large för referens och de sitter i mina ögon helt perfekt på mig. Om det börjar närma sig kväll och det skulle bli lite kyligare ute så tycker jag att den här hoodien från Nike Lab går väldigt bra med pressosarna samtidigt som den framhäver shortsen och gör så att de hamnar i fokus. Tröjan i sig är väldigt varm och gjord av väldigt tjockt material så det hade lätt klarat dig en sommarkväll med bara shorts och den här tröjan. Och där har vi outfit nummer 3 och den kallar jag för The Saddle Hype Beast. Shorts nummer 4 är återigen ett par shorts från Fear of Gods Essentials kollektion. Det är ett par nylon shorts. De är svarta, de har vanliga drawstrings, de har Essentials på låret samt en liten box under midjan. Dessa shorts inhandlades förra året. De är i storlek medium och tyvärr slutsålda. Till shortsen matchar jag dem med en blå vintage Looney Tunes tisha tillsammans med ett par Air Jordan 1 Obsidian följt av vita Nike-strumpor. Jag skulle säga att hela den här outfiten har en slags LA-vibe över sig. En vintage tisha med ett par nylon shorts följt av ett par Jordans. Mer LA än så blir det faktiskt inte. Men tyvärr så bor jag inte i LA utan jag bor i Sverige.
Och här brukar det bli rätt kallt, så till den här outfiten så slängde jag på en blå hoodie från Acne Studios som jag tyckte går perfekt i den här outfiten. Nu är det inte riktigt någon LA-vibe längre, men en lite mer smurf-vibe kanske. Outfit nummer 4, det är LA. Shorts nummer 5 är ett par lite mer formella shorts kanske. Det är ett par SNS cord shorts, vilket betyder att de är gjorda av corduroy, det vill säga Manchester. De är i storlek large. De har en vanlig zipper, en knapp vid midjan. Och så här ser de ut up close. Här vill jag gå för en mer casual vibe. Så till de här shortsen så slängde jag på mig en grön tie-dye crewneck ifrån ett märke som heter Ronning. Shoutout Magnus Ronning. Följt av ett par Gucci-strumpor och ett par Nike Off-White Dunks. Jag tycker att shortsen går väldigt bra med tröjan och skorna. Och de gör outfiten lite mer casual och lite mer formell än du skulle haft på dig ett par nylon shorts eller ett par vanliga träningsshorts så att säga. Om du tycker att tröjan är lite för loud eller om du tycker att det blir lite för varmt så kan du ta av dig den. Och då har jag en vit oversized Uniqlo tisha under. Vilket gör så att outfiten blir ännu mer casual. Och istället för att fokusera på outfiten så hamnar fokuset här nu på skorna. Här har vi outfit nummer 5. The casual. Och sist men inte minst, shorts nummer 6. Har vi ett par badshorts faktiskt ifrån Stassi återigen. De är olivgröna med Stassi-loggan på låret, följt av din typiska drawstring och en lining på insidan som alla badshorts har. De är i storlek large och har en ficka bak följt av vanliga fickor på sidan. Här försökte jag gå för en mer somrig look. Jag matchade shortsen med en vit oversized tisha återigen från Uniqlo, ett par vita höga strumpor från Uniqlo och ett par Adidas Yeezy slides i färgen Bone. Min tanke med den här outfiten var att du skulle vara helt beach ready, det vill säga du skulle vara helt redo på att bara kunna pull up och chilla på stranden en hel dag utan att behöva tänka alls på vad du har på dig sen när det börjar närma sig kväll. För då slänger du på dig den här underbara koftan ifrån Weekday. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte eller var jag fick den här idén ifrån, men jag tycker personligen att det blev klockrent. Ni kanske tänker, va? Vem matchar ett par badbyxor med en kofta? Men jag gillar hur det blev, jag tycker det blev väldigt relaxed. Och färgerna går väldigt bra ihop. Samtidigt som du går från att vara beach ready till att kunna gå ut och käka middag i en kofta, ett par tofflor och ett par badbyxor. Outfit nummer 6, det vill säga den sista outfiten, får därav namnet The Beachy. Tusen tack för att du tog dig tiden att kolla på den här videon. Och förhoppningsvis så går det härifrån med någon form av inspiration som du senare kan anpassa till din egna stil. Jag hoppas att du tyckte att det här var intressant och om du gjorde det så lämna gärna en like och prenumerera om du inte redan gör det. Kommentera gärna där nere vilken outfit du tyckte mest om och varför. Och tills vi ses igen, ta hand om er. Tja.